God morgon Karin, har du sovit gott? Helt okej. Är kaffemaskinen trasig? Absolut, ingen aning. Jag dricker ju inte kaffe. Det verkar vara det oavsett, för att jag behövde liksom gå ut och köpa kaffe. Aj då. Men det är alltid bra att stödja den lokala ekonomin. Ja. Har du sett de nya ritningarna för E4 som har kommit? Åh, har de äntligen kommit? Jag var nära på att sätta upp en lapp på Anders dörr. Få se. Vad fina. Och så går småvägarna här. Och där. Och så där också. Jag kan knappt bärga mig. Det här kommer bli fantastiskt. Vet du vad som vore fantastiskt? Om vi vore lediga tills livningen startar. Du är rolig du, Karin. Nej, men jag menar, liksom, våra barn går ju i skolan för staten. Och vi jobbar ju åt staten. Så det liksom vore rimligt om vi är lediga samtidigt. Ja, fast till skillnad från skolan så bedriver vi viktig verksamhet. Ja, okej då. Vad ska du göra till jul förresten? Ja, men Emma ska fira jul med sin pojkväns familj. Så ja, de firar nyår hemma hos oss istället. Ja. Okej, så. Vänta, är Emma den äldsta eller den yngsta? Hon är äldst, Ida är yngst. Okej, så då är Oscar mittenbarnet. Ja, precis. Men det är Oscar med C. Aha, okej, förlåt. Men då blir resten av er, firar ni hemma? Ja, precis. Vad gör ni då? Som vanligt, eller? Ja, det blir som vanligt. Men det brukar bli bra det, så. Om du säger så. Vänta, Karin, har du sett det där? Nej. Men du kollar ju inte ens på skärmen. Nej, men oavsett vad det är så har jag inte sett det. Men här står det ju att vi ska börja gräva i december och inte i januari. Någonting måste bli ett fel. Men om vi skickar in den då? Du menar så att de påbörjar rivningen innan vi får? Det är faktiskt mot protokoll. Ja, men inte rivningen. Bara själva grävningen runt omkring skakgården. Ja, just det. Vi får börja gräva så länge vi inte gräver under själva scoutgården. Vad smart, Karin. Jag vill bara bli färdig någon gång. Men nu skickar jag vidare det här så snart som möjligt. Okej, så vad gör vi nu då? Jag tycker vi borde gå tillbaka och kolla mer. Men vad är det som har hänt egentligen? Har de där skattefuskarna bara kidnappat tomten? Men varför skulle det vara helt övergivet i så fall? Då borde väl fortfarande nissarna kvar i alla fall? Jag håller med Alva. Vi borde gå tillbaka till verkstaden och kolla mer. Perfekt, fulladdad. Nu ska vi se vem som ringde i förrgår. Olle. Undrar vad han ville. Han vill antagligen bara ha någon att prata med. Som vanligt. Måste jag ringa tillbaka tycker ni? Nej, det var ju 2 dagar sedan. Ja, det stämmer. Och han har inte ringt tillbaka sedan dess. Ja, men skit i det. Vi har mer viktiga saker för oss. Så tack för att du övertalade mig om att jag kunde vara Lucia. Det är typ din förtjänst. Nej, det var ju mest du som... Alltså såklart, det är mest min egen förtjänst. Jag lyckades samla mig till face my fears. Lucia, får jag fråga dig en sak? Oh my god, ja det får du. Nej, det är en annan grej. Okej, typ vad? Alltså, när jag var hemma hos dig igår morse så hittade jag någonting. Så här. Anledningen till att jag var hemma hos dig var för att mina kompisar bad mig att bryta mig in hos er. Wow, vänta, va? Du bröt in i mitt hus och det var inte ens för att surprisa mig. Jag trodde det var en romantic surprise. Jag vet, förlåt. Men vänta, jag hittade någonting. Ett dokument. Hörrni, kolla här! En bok! Oh, vad är det för bok? Det verkar vara någon av nissarnas dagböcker. Men då kan vi inte läsa den. Jo, men det är hans eget fel att han glömt den. Läs nu! Okej, men var ska jag börja någonstans då? Ja, oh, där är intressant. Men hur ska vi veta vart det är intressant? Jag har inte läst den. Kolla index längst bak. Men Emil, varför skulle en dagbok ha ett in... Oj, vänta, det finns faktiskt. Vem skriver index i dagböcker? Nissar! De är ökänt pedantiska. Vad ska jag leta efter då? Förfall.
Fack, familj, fascist, nummersplan, fika, fortkörning. Där, förfall, sida 372. Arbetsdagen må nått den sista versen och ny inleds dagen efter. Men man anar att hela etablissemang står på brinken till undergång, likväl Rom. Är allting skrivet på det här viset? Ja, han verkar inleda varje dag med en liten bit poesi. Han fortsätter: jag befarar att idag var den första dagen av den sista tiden här är kommen. Tomten har pratat om att göra en rebranding nu efter skilsmässan. Vänta, skilsmässan? Vilken skilsmässa? Jag vet inte. Kolla i fotnoten. Där. Ja, tomtemor begärde en skilsmässa efter många år gift med tomtefar. Den gick igenom för någon vecka sedan. Läs sida 312 för mer detaljer. Åh oh, nej, så tomten och hans fru, de är inte gifta längre. Men sluta Lukas, det är sånt som händer. Tomten har pratat om att göra en rebranding nu efter skilsmässan. Och idag kom två stycken i extravaganta kläder och mötte honom på hans kontor. Det ser inte ljust ut. Han borde inte ha lyssnat på dem. De kommer besudla hans tankar och hans karaktär. Vad menar de? Vad kommer vi göra med tomten? Läs senaste passagen. Vad är väl en ensam man? Nej, men att skippa pussen. Vår förman kommer berätta att våra tjänster inte längre var nödvändiga. Han vågar inte ens säga det själv, den intrigen. Uppenbarligen ska han flytta produktionen österut för att öka vinstmarginalen. Har tomten gått och blivit en kapitalist? Lugna ner dig, det är så klart att han inte har blivit. Men det måste vara de där i extravaganta kläder som har lurat honom. Fört honom bakom ljuset. Nej, men tomten skulle aldrig, han är väl den snällaste. Vi måste rädda honom bara. Ja, men vänta, vi måste ta det lugnt. Tänk igenom det. Nej, vi har chillat hela resan, vi måste göra något. Men det är du som vill ha chilla hela tiden. Ja, bara när det är nödvändigt. Men... Emil, lugna dig, vi måste tänka. Ska vi inte bara typ ringa Olle eller något? Han borde ha någonting bra att säga. Mm. Ja. Men förstår du inte? Dina föräldrar gör det hemskt. Men Olle, det är liksom dina föräldrar. De har inte varit annat än snälla mot dig. Och nu ska du ge dig på dem så här. Det är typ så himla taskigt. Men det är inte okej. Jag måste avslöja vad de har gjort. Förstår du vad du gör mot mig, Olle? Förstår du? Du förstör hela mitt brand, min karriär, min familj. Nej, jag trodde att du skulle förstå att jag måste göra det rätta. Och att du kanske skulle vara på min sida. Det här kanske är din chans att åtgälda alla tveksamma val du gjort. Som en nedergresa till exempel. Oj, lågt Olle, lågt. Jag slänger det i mitt ansikte nu. Men jag är rätt, lyssna på mig. Varför ska jag lyssna på dig? Har du ett brand att hålla vid liv eller? Nej, exakt. Du vet inte hur det är att vara jag. Jag är klar att inte vet hur det var du. Du bryr bara om dina pengar, mina rikedomar och ditt jävla brand. Du är ingen mer än en ytlig influencer. What? Du suger! Alla mina haters på Instagram säger sånt där till mig varje dag. Och jag hade alltid trott att du skulle vara den som supportade mig och stod emot dem. Men jag inser nu att jag hade fel. Du är precis som dem. Nej, jag ville bara göra det rätta. Men just nu är det att rädda julen. Om du inte inser det så finns det inget man kan göra. Olle, jag trodde du kände mig bättre än så här. Trodde jag också. Olle, om du går nu, då är det så hashtag over. Okej, så tomten är ju uppenbarligen ond. Nej, tomten är lurad. Okej, tomten är ju uppenbarligen lurad till att vara ond. Ja, det håller väl med. Är det Olle eller? Hej Olle. Hej, det är Olle. Ja, det är Olle. Äntligen är det Olle. Ja, vi har ringt en massa, var har du varit någonstans? Du låter ledsen. Oj. Men jag fattar inte. Varför gör tomten så här? Vadå, blir världens största ondska eller? Nej, tomten är inte advokat. Han är världens näst största ondska, en kapitalist. Men om julklapparna görs i Kina, vad händer då med all julmagi? Den kanske också görs i Kina. Typ på burk eller spray eller någonting. Det låter jättekonstigt. Vad sa han? Han sa att han hittat ett dokument hemma hos en där magnat. Det var tydligen något aktieköp i Tomte AB. Vad är Tomte AB? Enligt Olle hela tomtens verksamhet. Är det börsnoterat? Ja, jag antar att det är det han blir lurad till att göra. Men då? Hur många aktier hade de köpt? 51%. Oj! 51%? Det är mer än en halv. Då har de majoritet. Det betyder alltså att tomten är oskyldig. Vi behöver bara hitta honom och få honom att inse att han är lurad. Men hur tänker du att vi ska hitta honom då? Nissarna! De måste ju veta var tomten finns. Men vadå, hur tänker du att vi hittar nissarna då? Det är inte enklare att hitta tomten. Står det inte typ i dagboken? Någonting om någon återvändningsadress eller något? Fast de lämnade i dagboken innan de åkte härifrån. Fast hur vet vi att de åkte härifrån från Nordpolen egentligen? Nej, men det står här att han aldrig var så förtjust i läget här på Nordpolen utan att han bara var här för arbetsmöjligheterna. Men finns det några andra arbetsgivare än tomten här? Nej. Inte enligt blocket jobb. Och det står också här att han alltid velat besöka exotiska platser. Fuck.
Så som Falun, Luleå och Örnsköldsvik. Jaha, men det var inte så exotiskt. Så, vad gör vi? Okej, så vi imorgon tar oss härifrån i rasktakt. Och sen på vägen till Holken så passerar vi de här platserna som står i dagboken. Och ser om vi hittar någon nisse. Vad gör vi när vi har hittat en nisse då? Då tvingar vi honom att berätta var tomten gömmer sig. Och sen? Så tvingar vi tomten att bli god igen. Och räddar Holken. Och julen! Okej, så tomten är alltså en kapitalist. För att hans fru lämnade honom här. Ja, för att magnat kom och kapitaliserade honom. Ja, men Felicia visste inte om det. Hur kunde hon inte veta det? Skit i Felicia, liksom. Vad kommer hända med Holken nu? Kommer den fortfarande att drivas? Ja, varför skulle den inte det? Nej, men jag tänker att om allting ändå borde liksom vara en lögn för att dölja att tomten var kapitalist. Ja, men Trafikverket har väl inget att göra med magnat? Jag vet inte. Vad är det som händer? Jag tror jag har det. Vadå, berätta? Svaret finns bakom dagens lucka. Men öppna snabbt då, innan det är för sent. Ja! Nissens dagbok! Ja, såklart. Den måste innehålla alla svar på alla de här frågorna. Vilken tur att man från och med idag kan köpa en egen kopia av Nissens dagbok som pocket, inbunden eller e-bok på Orkans webbshop. Precis. Och jag har hört att man måste köpa den snabbt. För det finns bara 10 000 upplagor. Då måste vi köpa en direkt. Hur ska vi annars kunna lösa mysteriet? Ja, precis. Ja, vi ses imorgon allihopa. Kom ihåg att köpa en bok innan de är slut. Passa för hela familjen. Vi ses igen imorgon. Hej då!